Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Och Ramirent. Det blir Skellefteå som motståndare för Färjestad i SM-slutspelets kvartsfinal. Färjestad har hemmaplansfördel eftersom man slutade före Skellefteå i tabellen. Och kvartsfinalen, som avgörs i bäst av 7 matcher, börjar i Löfbergs arena på måndag 19 mars. Ja, men det är fantastiskt. Det är det här man har velat på hela säsongen. Och vi har bra utgångsläge och fantastisk kvartsfinal mot Skellefteå. Så att på vad blir det nu, måndag, så då smäller det. Ja, vad känner du om din eget spel då? Du var ju här för några år sedan och då gjorde du superboll. Det kanske var 3 var 4 match eller någonting, men nu har det blivit frekventare. Ja, men exakt. Nej, men det har gått bra. Säsongen har varit bra. Jag hade tufft förra säsongen, men nu är jag tillbaka och känns otroligt kul och bra, måste jag säga. Och alla tycker och tänker om Dick Axelsson, och förra matchen så tyckte väl många på sociala medier vad det ena och andra, och så visar du motsatsen. Ja, nej, men man berör ju där ute och det är så det ska vara. Det gäller bara att om man syns så får man leverera också. Annars kan man bli sågad längs knölarna, så att syns man så finns man. Vad tänker du om den här serien mot Skellefteå? Ja, men det kommer bli otroligt bra matcher framförallt. Två bra lag. Skellefteå har väldigt bra spelare också. Så att det gäller att vara med i början, så att säga. Hemmaplan. Så att det gäller att ta kommando direkt. Den här straffen du bjöd på här, får du spela med golf eller någonting? För det var som du skar upp i din bunker någonting på krysset. Ja, nej, men jag har gjort det mycket på träning och isen var lite dålig också. Så att det var väl lika bra att lägga upp den där i taket. Var inte mycket mer än så. Alla oroar sig för Dick Axelsson, men det behöver inte oroa sig inför det här slutspelet, va? Ja, men det hoppas jag inte. Det känns bra nu och var lite sämre där efter OS några matcher, men tycker jag kom in bra igen. Och det är nu man ska visa som mest liksom, när det gäller som mest. Att, nu vill man bara att ska börja. Ja, Johan Pannerborn, vad säger du om den här säsongen? Ja, jag tycker att vi har gjort godkänt så här långt. Vi hade satt upp en målsättning, den har vi infriat. Nu tar vi nya steg. Vi är i kvartsfinal direkt och det var ju också ett steg. I fjol så playade vi in, alltså spelade play-in för att komma till kvarten. Så det är ett gott betyg till hela organisationen, inte bara sporten tänker jag, utan hela. Du har ju pratat om det flera gånger. Ni hade ju en tuff period i december, början på januari. Men det känns som att du inte varit riktigt ensam, även om det var du som är huvudtränare. Nej. Jag har haft god support tycker jag från alla håll och kanter. Så att, och sen har varje lag har den tyngre perioden. Sen är det ju hur kort period eller hur lång period och sådär. Så att... Ja, men vi visar prov på tålamod tycker jag, och det är en viktig ingrediens i hockey. Sen såg man en annan sak under hösten som man inte har sett tidigare i jämna matcher, att ni vågar att fortsätta att spela, kanske lite övermodiga ibland, men är det din filosofi att ge spelarna lite mer ansvar kanske? Ja, dels ansvar. Sen, alltså, om du har ett jobb, så det är bra om du kan gå till ett jobb och ha en arbetsmiljö där du vågar jobba. Det är oerhört viktigt och det är något som jag jobbar hårt med. Om vi tittar på målvaktssidan här då, Lars Haugen är på väg mot den rätta formen på den rätta tiden av år också. Han har visat det i sitt spel på slutet definitivt, och sen har vi 2 bra målvakter nu går in i slutspelet, så att det känns tryggt så sett, och kan vi sätta delar i defensiven och även offensiven, då ser det spännande ut. Backsidan då, en del skador här, Ivarsson har skott i ansiktet där tidigare, Sebastian Eriksson bland annat, Grundel, hur resonerar du där? Inväntar egentligen det Medical säger, så fort fakta kommer att han kan spela eller han kan inte spela, då utgår man från det egentligen. Nu är de ju på is här, så att det börjar väl närma sig, sen egentligen bara avvakta tills man får sista beskedet, och då
då vet man om de är tillgängliga. Forwardsidan, Ryno som jag tycker är lokert lite grann här. Hur ser det ut runt det? Han rehabbar för fullt och har gjort de två sista veckorna här med sin skada. Och får vi se när han är tillgänglig. Om det är inom snar framtid eller längre, jag vet inte. Utan det är samma sak där. Avvakta tills vi får klartecken. Du har gjort lite ändringar på forwardsidan också när du tog upp Nygren, Törngren och Linus Persson. Och där träffade du ju rätt där. Ja, vi ville ha Jocke i ett större ansvarsområde och det fick han där med Linus och Törngren. Och så var det fart på hela linjen där. Linus hade varit lite trög i höstas också. Sen vill vi inte ändra för mycket, men jag tittar faktiskt tillbaka i vår träningsdokumentation. Så efter novemberuppehållet så har vi inte haft samma forwardskonstellationer två veckor i rad, utan vi har fått ändra varje vecka. Och det är ju dels på grund av sjukdom och skador, och då får vi också fakta på att vi har varit mycket skadade. Men det är den linan som ska pina motståndarna lite grann då? Det kan man mycket väl göra. Sen har vi ju pratat om enheter som kan gå åt alla håll, och det vill vi också ha. Och i ett slutspel då går det riktigt långt, och då kan du inte bara klara av det ena och lägga det andra åt sidan, utan du behöver kunna spela de flesta spel. En annan tanke när vi går in i slutspel, vi såg ju ett OS som jag tyckte det var lite för demokratisk matchning. Kommer du att gasa hårdare med spelarna än vad han gjorde kanske? Jag tänker att det beror på vart du är i matchen och hur det ser ut. Liksom, vi behöver ju använda alla kroppar för att liksom orka gå långt, så vi behöver spela ekonomiskt också. Så, ja, rätt spelare i rätt roll tänker jag. Motståndet av Skellefteå och stort fokus på första linan, där Lindström och Möller. Då. Hur tänker du där? Jag tänker att det blir en match i matchen att gå, och den får vi ta, och den ska vi se till att hantera så bra vi bara kan. Och kan vi göra det, då tror jag vi har adderat en pusselbit till att ta hela matchserien. Så ja. Något du kommer att se tidigt här, när är ju hemmaplan, sista byt och så där. Kommer vi att se en matchning direkt? Ja, så vi får se. Vi, här hemma bestämmer vi, och här vill vi spela vårt spel. Sen har något S i rockärmen att spela där. Hur tror du det kommer att se ut då? Det är ju slutspel och det är andra spelare kanske som kommer fram. Är det några, du har några jokrar där som kommer passa bättre? Ja, men det tror jag. Jag tror alltså åkstarka spelare som är tuffa och vill gärna vara inne där det känns, va? De kommer att ha sina fördelar nu. Det är definitivt så. Jag tror vi har några där inne som faktiskt har gått och väntat på det här. Får du bjuda på några heliga veckor framöver, då? Kanske en månad till och med eller mer? Ja, för mig får det vara hur länge som helst. Sen, vi ska gå vidare. Vi har sagt att vi ska ge Skellefteå en jäkla match här och sluta om. Förstår han lever mer när det håller på ett tag? Ja, jag har inte upplevt det här riktigt än, så att, det vore väl trevligt. Jag hoppas hon har lyckat till. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Och Ramirent.